Tänk på att jag filmar, rör inte. Då var det där. Vad ska då? Han ställer ju älgarna, ser du inte? Han jävlar att de stoppar alla skön. Det är för fan en älghund. Kan du hjälpa mig lite kanske? Men försvinn, för kommer älgarna här då. Men kan du hjälpa mig upp istället för att jag ramlar och byter benen? Då har vi problem. Ser du då? Ja, då ser jag bossen. Ser du bossen? Nej, var är han? Bara inte bli sparkad. Nu kommer. Där är han. Ser du, älgen är hela tiden mot han. Okay.